Ja, men egentligen ser jag fram emot glädjen och lyckan inför alla vinnare som kommer att gå upp på scen och motta det här priset. Jättekul att träffas i sådana här sammanhang, särskilt efter corona och allting som är. Det har liksom stått stilla hela tiden. Folk har varit, gått och gömt sig, känns det lite grann som. Helt plötsligt har det börjat blomma upp igen, va? Så, ja, men det känns jättespännande att se om vi tar hem priset eller inte. Att få fira det hårda jobbet som vi gör tillsammans och att fira att skola har blir synlig. Det är så här mingla bland branschkollegor, det ser jag fram emot. För att det finns ganska få tillfällen där rekryteringsbranschen samlas. Ja, men det är jättekul, det är så kul att träffa människor nu efter pandemin. Jag ser fram emot dels vinnare förstås, men också min gode vän som ska göra underhållning här. Vi var ju sponsor förra året, insåg att men det här är ju för bra att inte ta vidare, så att vi vaknar upp. Jag också har kommando, och skulle en av de här grejerna gå fel? Upp liksom, vad ska man säga ifall vi vinner. Vi var bara otroligt liksom ärade och glada för nomineringen och sen liksom, att vara finalist i sig. Det är lite så här overkligt, inte alls vad jag trodde, men häftigt. Det känns otroligt, otroligt fantastiskt och bra. För mig som en gammal flyktingbarn kom hit till Sverige, det enda jag ville ha det var demokrati, leva i frihet och vad den jag är. Och Sverige har gett mig den här möjligheten och jag har tagit vara på varenda möjlighet jag fått. Jag har jobbat hårt, jag har slitit som ett djur och jag vill tacka för det jag har fått här.